vi ta en titt på Nisman Bischoff Flair 920 som har fått en hel del uppdateringar till 2023. Och då speciellt invändigt. Men vi börjar på utsidan. Vi ser en belysningsled hela vägen på markissidan här. Och Nisman som har sin backkamera infälld i Nisman-märket här bak. När man lägger i backen så öppnas den där snyggt. Och då är den ren och fin. Eftersom den är infälld på det viset. Den har ju ett fantastiskt system av förvaring. Här har vi då moped som kan köras in med enkelhet och ha även backspeglarna kvar. Så pass högt är det. Lastöglor. Både upp till och ner till. Och en utedusch. Man kan tvätta av sin moped. Eller sin hund om man vill. Vi har förvaringar. Ett flertal för småfack och ladduttag. Och även de här snygga lådorna. Utvändigt gasoluttag här. Sen har vi ju här under, kan ni se, så finns det en väldigt lång förvaring för prylar. Där man kan ha sina laddkablar eller vad man nu vill ha. Och styra in enkelt. På detta viset. Sen har vi då dubbelgolv. Som vi kan se här. Med ännu mer förvaring. Vi ska titta på bilens vänstra sida. Här har vi då en specialgjord grej av Nisman Bischoff faktiskt. Som de har flyttat AdBlue-påfyllningen till bilens vänstra sida, vilket är mer komfortabelt. Sen har vi då förvaringen här. Där man kan lägga skidor på sidan där. Sen har vi här en extrautrustning också med fast latrintank. Plus en LPG-tank. Det städas och fejas. Vi är tidiga på mässan. Här den här fina dörren med klädhängare. Höjdpunkten i denna bil är ju när man kommer in. Här har vi världskartan. Det börjar pricka av eftersom man åker. Just nu befinner vi oss där i Düsseldorf. Och Sverige har ju fått en liten spännande form kanske. Men det ingår. Vi har face to face sittgrupp. Ivecos förarmiljö med automatlåda, stereo från Senec. Sen har vi i den här modellen som jag är inne nu, så har en överskåp istället för en extra säng här. Vi kikar bakåt. Hyllplan, sån här touchlampor. Touchfunktioner. Och lådor med flyttbara mellanlägg. Smakfullt. Det är bra vikt i de här lådorna. Sen har vi en skärbräda ovanpå. Diskhon och två låg i spis med elhälla också. Som också en Nespresso-maskin. Och förvaring. På bilens andra sida och här har vi en väldigt snygg, snyggt vitrinskåp. Sen har vi skåpet med
manöverpaneler. Och ett kylskåp från Dometic med separat frysfack. Sen har de då satt sina egna paneler ovanpå. Där har vi en ugn från Siemens. Vi kikar här i botten också om det är någonting. Här har vi utdragslådor med skräp, sopsortering. Och en lucka ner till vattentankarna. Vi tar ett kliv bakåt från köket sett och här har vi då en skjutdörr som känns mycket gedigen. Och som döljer detta imponerande badrum med en dusch. Som ser ut att komma från ett lyxhotell. Betong. Sen har vi garderob. Med såna här utdragslådor. Lite som en walk-in closet. Sen har vi då handfat. Förvaring i badrummet. Och 230 volts uttag. Så här gör man då med skjutdörren. Man skjuter den dit. När man inte ska duscha utan man vill sitta på toaletten. Så har vi en toalettstol här. Och mera förvaring. Längst bak har vi då sovrummet som kan stängas av med den här skjutdörren. Och den här modellen har då långbäddar. Med en mjukt stoppad vägg där bak. Och runt om. Och madrasser som vilar på tallriksfjädrar. Sen har vi en shuntventil för den vattenburna värmen. Och under sängen har vi utdragslådor. Förvaring.